Okej, så hej allihopa och välkomna till Låt dina styrkor leda dig, eller kraften inom dig, eller vad ska vi kalla zoomen? Det får vi väl se under själva kvällen. Mitt namn är Vladica Georgievic och jag är här tillsammans med Niklas Folkesson som Som har sitter här. live på till Sverige kan man säga. Är det så? Precis. Ja, men, jo, men jag är väl en av dem som har tagit det dit. Men jag var ju inte först. Det var ju några andra som försökte först, om man säger så. Men vi har liksom jobbat med, eller ja, du och jag har jobbat med Lifo i nästan 3-4 år, tycker jag. Något sånt där. Och vi ser kraften i det här verktyget på ett väldigt positivt sätt som vi självklart ska försöka förklara utifrån de här 30 minuterna som vi har tillsammans. Var ska vi börja någonstans, Ladies? Men jag tänkte bara säga att jag tänkte faktiskt börja med en fråga som ni kanske kan reflektera över. Den brukar jag börja med när jag presenterar. Jag brukar undra liksom, funderar du över varför resultatet inte blir som du har tänkt dig i många situationer i ditt liv? Och du kanske går omkring i den frågan, men du får inget svar ändå. Och det är en fantastisk fråga för att vi har ju faktiskt så många styrkor inom oss och ibland kanske använder vi dem för mycket och ibland använder vi dem för lite. Och jag läste, Niklas, faktiskt, jag gjorde en presentation på kroatiska ikväll. Och innan det så läste jag om Lao Tse som hade skrivit, ja, och att om du, vad heter det när man, med kniven, det var en dum förklaring. Men går du vidare? Jag skulle förklara något som jag inte kom på nu. Ja, men det är bra. Ja, men låt oss börja så här då. Life orientation, om man inte hört talas om det tidigare, handlar ju om ett verktyg som du svarar på 18 påståenden. Du får dessutom reda på vilka beteendestilar du har och hur du använder dem. Och ibland kanske överanvänder man dem, men det är alltid styrkor. Sen så kan det också vara så att det förändras, beteendena, styrkorna förändras i stress och press. Och det kan vi också se i det här verktyget på ett väldigt bra sätt. Och det är väl egentligen förmågan att förstå då sina styrkor och hur jag använder dem som är intressant. Och kanske då när man då kommer jag dit jag vill med mina beteendestilar och mina styrkor. Här får du också en bra bild utifrån från Lifo som instrument. Det är ett lätt sätt att faktiskt starta dialogen med sig själv, men framförallt med andra. Och se vad kan jag öka min impact eller effekt i dialogen då. Jag menar, så startade ju egentligen du och jag, Vladi, på vår relation. Att vi blev nyfikna på liksom, ja, men hur fungerar vi? Och vilka möjligheter kan våra olika beteendestilar ge för vår framfart framåt? Och vi är ju på olika kartbilder, så att säga, i det här instrumentet. Vad tror du om att utveckla det vidare? Ska vi berätta lite grann om kartan vi pratar om vi tittar på det perspektivet? Jag tänker Lifo, vi presenterar ju fyra olika vägar eller fyra olika möjligheter eller fyra olika sätt att se på världen. Och för mig som kom in i den här världen var detta verkligen revolutionerande av att förstå att det är ingenting som egentligen är fel. Det är bara det att ibland använder man ett beteende för mycket och ibland använder man det för lite. Och det som också för mig var väldigt intressant här med Lifo, det är egentligen att inom oss så har vi
alla möjligheter och vi har en potential som sover. Och vi använder inte den för att vi kanske har ett inlärt beteende eller som du sa, vi tänker inte på det som en kapacitet. Så ska vi prata om vilka de är, de här fyra olika sätten? Ja, men det tycker jag Ja. utifrån ditt och Ja, mitt så perspektiv. life orientation ser ju det och kallar det för supporting giving på engelska, vilket är stödjande på svenska. Controlling taking, jag kan inte översätta det. Jag kan dem på engelska. Supporting giving, controlling taking, conserving holding and adapting dealing. Och på svenska så är det då stödjande, hjälpsam. Det är påverkande, resultatorienterad, analytiskt återhållsam och slutligen så har vi då anpassningsbar förhandling så att säga. Exakt. Och det är ju de här perspektiven som egentligen vi har i oss allihopa, men vi har kanske lite mer i något område och lite mindre i något annat område. Och det kan ju ibland då vara en styrka i sig. Men det är också där det kan bli våra krockar när vi vill nå våra mål. Och när jag menar då nå våra mål så är det ju att identifiera vilka styrkor jag har och hur jag använder dem bäst. Och där har vi de här sex strategierna som vi då arbetar med. Och när jag pratar om att identifiera styrkorna så handlar det ju framförallt om att bekräfta och identifiera. Vad är det? Hur ser min kartbild ut? Och sen så utifrån de här två så är det ju sen ytterligare fyra strategier där det ena är ju, ska jag ta hjälp av andra? Det andra är att anpassa sig. Det tredje är att vrida upp styrkan, alltså det vill säga att jag arbetar med själva frekvensen i respektive område. Och sen är det sjätte strategin är ju bygga team. Och de här sex strategierna kommer man ju gå igenom fullt ut med respektive individ, baserat på sin profil. Så det bygger ju att man har gjort den här profilen, kartbilden, som man får genom det här instrumentet såklart. Och jag vet inte om du har någonting mer där kopplat till den kopplingen att säga. Nej, precis. Och när man har fått den här kartbilden framför sig så har man ju en möjlighet där att antingen hålla med eller så får man ställa frågor kring varför har jag fått detta och är detta i alla situationer eller använder jag mig utav den här stilen i min relation eller på mitt jobb eller för det är ju nämligen så här att vi använder oss av olika stilar i olika situationer. Du har ju inte samma beteende hemma som på jobbet eller på en fest. Precis, och jag brukar ju faktiskt ta liknelsen med du har en vanlig boj ute i vattnet. Alltså ytan beskriver ju själva beteendet. Kättingen under vattnet är våra känslor som styr vårt beteende. Och själva ankaret i botten är våra grundvärderingar. Och grundvärderingarna är ju inte lätt att förändra. Men däremot så beter jag mig utifrån de känsloperspektiv som jag lever med. Och det är det som är intressant i det här sammanhanget. Det LIFO-kartläggningsinstrumentet visar vårt beteendestil. Och sen kan man då fundera och prata kring ja, men var kommer vårt beteende ifrån? Och får jag dem, som du var inne på och introducerade, får jag de resultat jag vill? Eller behöver jag jobba med att förändra eller utveckla eller stärka ett beteende? Och det är ju detta som är så väldigt intressant när man för en dialog, till exempel med andra människor då. Om jag bara är till exempel pådrivande, resultatorienterad, ja då kommer troligtvis tendensen vara att jag får som jag vill, men på bekostnad av andra. Om jag bara är analytiskt återhållsam, ja då om jag använder styrkan för mycket, är lite för tillbaka och återhållsam, så jag tänker mer än vad jag gör då. Så att det finns många perspektiv man kan se på det och det är detta som är intressant att föra en dialog kring. Vad tänker du, Vladdy?
Ja, men exakt. Det var det som jag upptäckte var det fantastiska med LIFO. Att när du nu sa pådrivande, jag kan ju ta mig som exempel. Jag har ju det som ett beteende att jag är väldigt pådrivande och vill så mycket. Och det är lätt att gå in i väggen. Att kanske uppfattas som kontrollerande eller dominerande. Och där är det väldigt viktigt att bli medveten om hur detta påverkar inte bara en själv utan faktiskt ens omgivning. För att kunna jobba bättre, må bättre, älska bättre så behöver vi på något sätt ha den här balansen av att ta ett steg bakåt, stanna upp, vara medveten om vad kan jag addera här och vad kan jag egentligen eller dra undan kan man säga, eller ta bort. Inte för alltid, men just i den stunden. Och då blir ju resultaten oftast mer expansiva, inte bara för en själv, utan för alla inkluderade. Man får ett bättre samarbete och man mår bättre själv också. Men vi kan ju titta på vår relation då till exempel. Jag är ju i grunden då mer åt det analytiskt återhållsamma med resultatorientering. Och du är ju resultatorienterad och anpassning och så optimistisk utav dig. Och vet vi inte om det med varandra så kan det här bli lätt både krock, men nu vet vi om det och då blir det istället en styrka. Och det är där vi kan formulera liksom styrkorna tillsammans. Alltså hur gör vi detta bästa möjliga sätt i vårt arbete tillsammans? Eller vänskapsrelation, eller vilken relation vi nu pratar om så att säga. Och sen kan man ju givetvis djupa eller ställa fördjupande frågor kring ja, men hur kommer det sig att jag är den jag är? Och det är ju en helt annan dialog egentligen. Och hur, på vilket sätt får jag fram eller åstadkommer jag de resultat jag vill med hjälp av min beteendestil? Därför allas beteendestilar är ju rätt. Och det då, som inte problematiken vi ibland gör det är att vi jämför oss med varandra. Och det är ju via den jämförelsen bland beteendestilar som blir nästan helt omöjlig. Jag kan ju inte bli som du, Vladdy, det är helt omöjligt. Men ibland så kanske, ibland kanske jag kan låna ett beteende att bli social, optimistiskt, pådrivande så att säga. Och du ibland behöver anta och anpassa dig att bli lite mer återhållsam, analytisk och fundersam va? Så, utifrån det gynnsamma. Det är detta som är så oerhört intressant med det här instrumentet. Att vi får reda på så mycket om oss själva så att vi kanske kan nå dit vi vill med de här beteendestilarna man får koll på. Eller vad tror du om det? Och jag tänker också att vi får ett mer harmoniskt liv när vi blir medvetna om de här olika stilarna utan att klanka ner på oss själva att vi gör någonting fel. Det som jag tycker om med verktyget, det är ju det här att det är inget fel på dig och du har inte gjort någonting fel. Det du behöver veta är egentligen hur kan du använda de här styrkorna till din fördel i Just alla det. situationer? Och den där styrkan, precis som vi var inne på tidigare, det kan man jämföra med att varje beteendestil har en volymknapp. Och det är inte alla, till exempel jag gillar ju Metallica, jag gillar hårdrock, men det är inte alla i min omgivning som gillar hårdrock. Och använder jag min stil, eller rättare sagt, att jag gillar hårdrock och har den på högsta volym. Ja, jag gillar det, men kanske inte allihopa runt omkring mig. Så då behöver jag anpassa min beteendestil eller volymknappen till en lägre nivå så jag får lyssna på musiken lite mer. Och det är ju detta som är så intressant med våra beteendestilar. Ju mer medveten jag blir om min beteendestil, desto bättre kan jag hantera mina beteendestilar då. För det är ju beteende vi pratar om.
Exakt, och då blir det att du blir ledaren och du sitter vid rodret istället för att känna att du har hamnat i en situation där du är offret eller där du inte har möjlighet att förändra en situation. För om man blir medveten om stilarna som man använder, det är ju då som du har verktyget till att faktiskt förändra någonting. Precis. Och det är precis som du säger då, den här förmågan till självmedvetenhet och självbestämmande. Det spelar ju ingen roll vilken beteendestil du har mest utav. Den behöver du i alla beteendestilar. Så baserat på vad jag tycker om mig själv och mina beteendestilar, så det är utifrån det perspektivet vi tar självbeslut eller självmedvetenhet kopplat till. Och detta är ju väldigt intressant. Resonemang kring just det då. Och det intressanta med LIFO är att ja, som sagt, du kan använda det i ditt företag, med ditt team, eller du kan använda det för att hitta på din relation med din partner och hur kan ni närma er varandra och ha en bättre kommunikation om ni faktiskt blir medvetna om varandras stilar utan att göra er själva fel. Det som är intressant också, det LIFO brukar prata om det i färger, att du är faktiskt, om du skulle vara som en kaleidoskop, eller vad kallas det, utav färger, så är du ju alla färger. Balansera då de här färgerna så att du hamnar som den här åttan i oändligheten, att du är alltid här och du vet precis åt vilket håll du ska svänga och hur du ska leka med detta. Och detta kommer ju inte med en gång, utan naturligtvis får man ju öva på det här. Att varje gång ett gammalt beteende kommer upp så kanske man stannar upp och tittar på det här och säger till sig själv, aha, okej, nu använder jag mig utav stilen som jag mest tycker om, men i den här situationen så kanske den faktiskt inte passar. Vad kan jag göra annorlunda här? För det handlar om att välja annorlunda. Det enda sättet som vi kan få ett annat resultat, det är ju att stanna upp och bli medveten och göra annorlunda. Ja, och sen vill jag ju bara fylla på det. Du har ju precis jobbat med ett team, har jag förstått, kopplat till LIFO. Men man kan ju också jobba det individuellt för att utveckla förståelsen över sina egna beteenden. Och genom den kopplingen till de här olika fönstren i beteendestilet så kan man få en djupare förståelse för sig själv. Det kan man väl säga. Exakt. Berätta lite Vlad, jag tänkte bara innan vi börjar avrunda, men det teamet du jobbade med, hur upplevdes den dialogen kopplat till, alltså förståelsen kring de olika beteendestilarna där? Det här var ett team där alla var väldigt stödjande, eller tyckte om att använda sig utav att vara stödjande, vilket är fantastiskt för ett företag om du har ett team som vill göra sitt bästa, som verkligen vill bidra, men om vi säger att du har ett team där alla tycker om att vara stödjande och hjälpsamma, då kanske det blir irritation om någon är väldigt pådrivande eller kräver att det ska hända mycket saker. Och det som hände var att när de fick leka med detta och ställa sig på de olika positionerna som visade var de låg poängsmässigt, då kunde de också ha en bättre förståelse för varför deras kollega till exempel reagerade på ett visst sätt. Och då kunde de tänka sig in i den situationen och de kunde också tänka sig till att men jag skulle ju faktiskt kunna använda mig av ett annat beteende här och nu förstår jag varför vi vill åt det här hållet. För att om du har en vision och du har ett mål och vi säger att du har ett team som du jobbar med och
man förstår liksom inte varandra och hur man kommunicerar, då kan detta vara till verkligen stor hjälp. Alltså de förstod helt plötsligt varför till exempel den som var väldigt stödjande alltid tog emot de som hade problem och satt där och pratade med dem istället för att kanske ta action och svara på en kundförfrågan. Så ja, det var faktiskt fantastiskt. De var jättenöjda allihopa och de kände att de fick helt andra insikter om sig själv efter att de hade fått själva presentationen för dem som grupp och hur deras dynamik var. Precis. Och jag känner igen det resultatet. Så att det sker så oerhört mycket positiva effekter när man väl jobbar med det här. Ja. Vad säger du? Hinner vi med någon fråga kanske om det har kommit? Jag tänkte, Karina, kanske du undrar över något? Det här är ju första gången jag kommer i kontakt med just det här verktyget. Så att det var väldigt intressant att lyssna på det. Så just nu har jag inga frågor där, liksom bara, ja, det var väldigt fascinerande. Tack så mycket. Ja, LIFO har ju funnits sedan 1967. Och det används på företag och bland ledare och i teamutveckling. Men jag själv har använt det mycket för privatpersoner. Och vi har även översatt dokumentet till, eller verktyget till kroatiska. Det är faktiskt ett fantastiskt instrument där du blir medveten om egentligen kanske vilka dina blindspots är eller hur du använder kanske dina känslor eller ditt beteende och då kan du hjälpa dig själv till att ja, till mycket, mycket lättare möjligheter med detta. Ja, men jag håller med dig. Jag har ju använt det mest bland företag och team. Och precis som du säger, Vladdy, så resultatet av en enkel 4-timmars dialog med hjälp av instrumentet skapar mycket, mycket mer förståelse mellan individer och sig själv och vad jag som individ behöver tänka på för att ta nästa steg. Och just det du beskrev om det teamet du utförde det här LIFO-instrumentet på skapar ju en ökad förståelse kring att ja, men det är jättetrevligt och bra med stödjande personligheter överallt. Men vi behöver ju också ta action. Hur gör vi det då? Jag tycker det Om man är bara ska jättebra. ge ett exempel här, till exempel hur LIFO beskriver till exempel de fyra sätten. Om vi tar de fyra sätten till att hjälpa någon. Den som prefererar en stil som är väldigt stödjande och hjälpande tycker om att bli tillfrågad om hjälp och kommer alltid att göra allt för att tillfredsställa andras behov. Stödjer och vill lära sig mer och vill växa. Och deras filosofi är egentligen, jag är här om du behöver mig. Kom till mig. Den som är pådrivande och vill ha mycket action, den går oftast in och erbjuder hjälp och råd utan att egentligen personen vill ha det. Den tar över saker och ting utan att bli tillfrågad. Insisterar liksom på att jag vill, låt mig få hjälpa dig. Och filosofin är oftast, det här är vad jag kan göra för dig. Om vi tar då Conserving Holding, den mer analytiska profilen som Niklas är. Han erbjuder informativ och praktisk rådgivning och rekommenderar att man tänker igenom saker och ting och bidrar logiskt och objektivt och tittar på för- och nackdelar. Och om vi tar det sista beteendet som är då adapting dealing. Det lyssnar oftast med empati och vill att alla ska må bra och trivas. Och
tillåter att andra liksom säger vad de tycker och ställer oftast frågan, vad vill du? Så du kanske känner igen dig någonstans i detta och du kanske också känner igen i de här olika beteendestilarna. Aha, det där brukar jag faktiskt göra ofta och för mycket. Och då kanske du också nu förstår varför någon i din omgivning som inte har detta beteende kanske tycker att du är irriterande eller att du är för mycket eller vill inte ha med dig att göra. Så att det är ju inte så att det är egentligen något fel på någon som Niklas sa. Inget beteende är fel. Det är bara det att vi går ofta snabbt in i dömande och dömer vad vi tycker är fel med någon istället för att stanna upp och tänka och fråga. Tänk om alla hade kunnat lifea. Vad lättare livet hade varit då. Ja. Det är väl en bra avslutning, tänk om alla. Tänk om hela världen hade fått information om Life. Precis. Vad ska till? Vad ska till? Ja, så tack så mycket för att ni ville komma med och ni som har registrerat er, tack så mycket för registreringen. Jag hoppas att ni tycker att denna video är intressant och är det så att ni vill ha mer information om detta så finns både Niklas Folkesson och jag till förfogande. Och vi kör faktiskt en klass tillsammans. I maj har vi lagt den svenska kursen som är en 4 timmars utbildning där du får svara på den här surveyn innan kursen och du får till dig information om din profil. Och sen på kursen får du mycket mer verktyg och mycket mer kött på benen egentligen om hur kan du använda dig utav det här instrumentet i ditt dagliga liv och faktiskt i alla situationer. För tänk vad många timmar vi är på jobbet med interaktiva med kommunikation med andra människor och sen fortsätter detta egentligen hemma och vänner och så vidare. Tack så hemskt mycket, Tack allihop. så mycket och tack Karina för att du var med live och tack alla som vi hoppas träffar i framtiden. Ha det så bra. Hej då. Hej då. Hej hej.